Välkommen till Marcus Edblad Golf. Jag får mycket frågor om vad som påverkar svingspåret och jag ska försöka förklara lite vilka muskler och lite grann hur tanken faktiskt är viktig när vi tränar svingspåret. Svingspåret är alltså den väg som klubban tar genom bollen. Och det finns lite olika varianter, men för att den här metoden som jag pratar om, att slå bollen med en liten drå, ska fungera, så gäller det alltså att vi är inifrån och ut. Det är alltså härifrån, genom bollen och klubban ut till vänster. För en högerspelare så blir det självklart tvärtom. Härifrån, ut till höger. Men det går inte bara att säga svinga så här. Ja, jag tycker mer att det här handlar om muskler. Vad är det jag faktiskt använder och hur är det jag tänker? Jag vet att jag kan lura vem som helst att svinga inifrån och ut. Men hur gör vi sen när vi står där själva? När vi inte har någon drill sergeant som står och berättar hur vi ska göra. Jo, det här är faktiskt verkligen ut eller in. Om ni tänker att ni håller i en byrålåda. Om jag nu trycker utåt. Jag trycker, då går ju lådan bort från mig. Och drar jag, då går den in mot mig. Och det är precis vad det här är. Trycker jag eller drar jag? Så det är inte jättejobbigt. Jag måste alltså få båda armarna att förstå. Även den främre armen måste förstå att jag ut är rätt, in är fel. Det är en helt vanlig kaströrelse. En frisbee. Ut, inte konstigt än så egentligen. Här, kast, utåt. Då går ju klubban, eftersom den går från mig och bort. Så går den ju från mig, bort. Och bort blir ju ditåt. Jag står ju på den här sidan. Bort blir ju andra sidan. Så vi måste ha en känsla av att klubban här går bort från mig. Den starkaste muskeln är ju tyvärr att dra. Och dra blir alltså dra in. Och det blir inte lika bra. Så känslan i kroppen ska vara antingen in mot mig eller bort från mig. Och det gäller att välja. Jag kan alltså inte mixa de här. För då blir det väldigt, väldigt konstiga slag. Så ni måste bestämma er. Trycker ni på byrålådan eller drar ni i byrålådan. Det är det som är viktigt. Lycka till med de här tankarna, för de kan hjälpa jättemycket.